Vem fick upp himlen med bara ett drag? Vem gör det lite knäsvag? Jo, jag! När det blev för kallt, vem snodde elden åt dig då? Han står ju här, hallå! Åh, solen den snärjde jag en gång. Håll till godo! Det var väl bra att dagen blev lång. Att fånga in vind, det var smart. Håll till godo! För båtarna fick bättre fart. Så jag säger bara håll till godo. Med de öar jag lyfte en gång. Jag bjuder på det, är du med? Håll till godo! Ha! Jag råkar liksom bara vara sån. Håll till godo, håll till godo,